Obasi sätter 1-0 för AIK. Nej, men det känns väl som att matchen vi egentligen kontrollerar i 65-70 minuter. Sen dippar vi i sista 20 minuterna. Som jag sagt tidigare, vi måste spela 90 minuter för att kunna ta 3 poäng. Sen är det mycket tillfälligheter och sådär. Men det är väl en match vi kontrollerar, men får inte 3 poängen som vi vill ha. Skruvatörerna kommer här från Källström. Den är bra. Nickas av Bajimol! I vissa perioder där man känner att motståndarna får ett momentum, att man kanske ska spela lite enklare. Det är lätt att säga, men att man fortsätter spela. Liksom att det blir vissa tillfällen där vi tappar momentum i matcherna. Och det gäller att hålla där eller kanske döda motståndarnas momentum. Oj då, Gustav Engvall har Badji med sig mot bara Per Karlsson och målvakten. Ja, det var... som tur var gick det snabbt, men det var inte tillräckligt bra, och där var man rädd för laget där och även sig själv. Men det var tur att det blev som det blev. Om vi ska summera så här långt för AIK i Allsvenskan, nu är det ändå ett litet uppehåll här. Vad tycker du om AIKs säsong så här långt? Nej, men vi har ju snackat om det här med att vi har varit stabila defensivt och inte tillräckligt bra offensivt då, men jag tycker att vi har blivit bättre där och även defensiven håller i sig. Sen är det klart att poängmässigt så har det väl varit ungefär varit som tidigare, och även vi hade en liten dipp där med poäng, tappade poäng, men det är klart att vi vill alltid ha mer och vi vill alltid vinna varje match, men jag tycker att det ser bättre ut spelmässigt, kanske gentemot med poängen då, men jag tycker att vi är på rätt väg. Jag tycker att jag kommer in i det mer och mer, lite samma som laget alltså, att det blir bättre ju längre säsongen har gått. Sen är det klart att man vill alltid nå högre och nå bättre, men det känns som att på rätt väg. Du har fått alternera lite i balansrollen, där har Amin spelat en del och där har du spelat en del, och även som fickspelare då en lite mer de offensiva rollerna. Var trivs du bäst? Trivs bäst, det beror på lite matchbild och sådär. Sen är det klart att de bästa matcherna jag har gjort i AIK-tröjan är väl i en av de fick spelarna där, men samtidigt så spelar man ju där Rickard vill ha en och där man är bäst för laget just i den matchen. Men det är klart att man som kanske lite mer offensiv spelare så känner jag väl att jag kanske får ut lite mer av mina kvaliteter i en av fickrollerna, men samtidigt så känns det som att jag börjar också komma in i den rollen som balansspelare. Här inne Kristoffer Olsson hade skottläge, skjuter här. Ja, det är inget dumt skott. Isaksson har koll på sin målbur. Första skottet från distans där utifrån. Det är som det låter lite, att man ska balansera när wingbacksen går offensivt och även när våra fickspelare och forwards är offensiva, att man ska balansera och kunna vara en vändningspunkt i spelet, att man ska kunna vända på mig där när jag spelar och även balansera defensiven i offensiven. Sen är det klart att i uppspelsfasen så som många har sett liksom, så jobbar vi med de 3 där bak och jag ska ligga när jag spelat där i mellan bakom deras forwards så att man kan börja spela därifrån. Det är väl lite kort så. 3 dagar ledigt nu för AIK-spelarna. Vad gör Kristoffer Olsson då? Jag ska faktiskt iväg med tjejen på lite några dagars semester och koppla av mentalt och även kroppen från fotbollen. Så det ska bli otroligt skönt, så man kan komma med 100% energi till nästa vecka och då en nästa derbymatch väntar, så lite ledigt. Hur trivs du i Stockholm generellt? Väldigt bra faktiskt. Det är också så där, man aldrig bott här tidigare och nytt och sådär, så det känns väldigt bra. Kommit in i
i Stockholm och sådär. Så det är en otroligt fin stad och trivs jättebra här. Så.